18, figuren visar trilinjär i är lika med 600. Jag antar att den här som är i är lika med 600. Och 4 minus 5i, det betyder att vi har positiv lutning. Så den här som är i, nej, 4x minus 5i är lika med 1200. Och den andra som har negativ lutning är 6x, och därmed 5i är lika med 4500. Ja. I A där nu då, ställ upp det system av olikheter som beskriver det slutna vita området. Så har vi x är större eller lika med 0, som ni ser här, den punkten. Och y större eller lika med 0. Nej, inte punkten, linje kanske säger jag. Den här punkten. Och den här punkten. Linjen. Ah, punkten. Okej. Okay. Och den ska vara y är mindre eller lika med 600. Alltså under, ser ni där. Och det ska vara 4x minus 5y är större eller lika med 1200. Som ni ser här, det är ovanpå. Så det ska vara större. Och det sista. 6x är därmed 5y. Och det under, så det är mindre eller lika med 4500. Så. Och i B. Bestäm koordinaterna för det vita områdets höln. Så det första jag kan säga direkt nu är 0 och 0. Här, den här punkten. Och den här punkten är 0 och 600. Och den här punkten är 600. Det vet inte vi x där. Och den här punkten är i en 0 på den. Och sen vi har det sista som vi ska räkna. Okej. Okay. Vi kan räkna först när y är 600. Med den här. Så har vi 6x är där 5. Och y är 600. Är lika med 4500. Så 6x är där med 30 000. Är 3000. Är lika med 4500. Subterar vi med 3000 båda led, så 6x är lika med 1500. Dividar med 6, dividar med 6, så har vi x är lika med 250. Här är det 250. Där är vi klart med den. Det tredje, när den här nu då, när y är lika med 0, så har vi 4x minus 0 är lika med 1200. Dividar vi med 4, dividar med 4, så har vi x är lika med 300. Det står där också, men vi räknar så. Då har vi bara den här punkten då kvar, den här punkten. Jag ska läsa den med en annan penna, så har vi 6x är där med 5y. Är lika med 4500. Och den andra 4x. Så tar jag med 5i. Är lika med 1200. Om vi adderar den. Den här blir 0. Så har vi 10x är lika med 007. 5700. Du är där med 10. Du är där med 10. Så har vi x är lika med. Vad blir det? 570. Så här är x är 570 där. Och nu räknar vi i. Så har vi 4x. Så tar vi 5i. Är lika med 1200. Ja, det är bättre kanske det första. Men vi gör som det är. 4 multiplicerar 570. Så tar vi 5i. Är lika med 1200. Så. 570, det här utan miniräknare. Så multiplicerar med 4, så 0.
28, 22. 2280. Så är det 2280 minus 5i är lika med 1200. Om vi subtraherar 1200 där, så 0801. Så subtraherar jag båda led med 280. Som jag fortsätter här nu då, så får jag negativ 5i är lika med negativ 1080. Dividerar jag båda led med negativ 5. Så jag får i är lika med 2, sen 1, 6, 216.